Det är sommar, det är VM, det är fotboll och det är Borrells VM-mister. Borrells VM-lister har nått vägs ände, i alla fall för den här gången. Och vi ska ta en titt på de fyra delsegrarna, de fyra dellistorna som ni har skickat in, som vi redan har utsett. Och så ska vi titta till de två avslutande dellistesegrarna. Och sen ska vi plocka fram vem det är som plockar hem superprojektorn från BenQ. Vi börjar med att titta på skyttekungar. Det var det ju Kumo Shadow med sin lista där. Allt ifrån Just Fontaine ner till Sandor Kocsis. Plocka hem den delsegern. Dellista nummer två. Det var den brutala och poetiska söndersparkade. Och det var det Pontus Ekman som plockade hem med det väldigt, väldigt korrekta antagandet att en skalle ju också är en söndersparkning. Han la Materazzi och Zidane-incidenten där på första plats. Snyggt jobbat, Pontus. Dellista nummer tre. Det var något så delikat som bästa segrare genom tiderna. Stilpoäng där för Emil Laxén då, som utmanar ödet lite grann kan man tycka genom att ha med Tyskland. Låt vara Västtyskland en gång då, men Tyskland gånger två. Han tog vara på den här luckan som fanns och medvetet släppt från min sida. Att argumentera för Västtyskland 54 som gick upp mot så bra motståndare och väldigt många motståndare av de riktigt bra motståndarna var i väldigt bra form. Snyggt jobbat att hitta den luckan där, Emil. Vi går vidare till nästa dellista. Där var det ju William Hekanen som plockade hem den. Snygg ihopbuntning här till exempel om på tredje plats superlagen som aldrig vann. Och sen avslutar han med två stycken pågående förbannelser eller spöken. Bra jobbat. Nu vidare till de här två som har segrat på de sista två dellistorna. Och då är det försvarsgeneraler först. Här är det Emil Janå som plockar hem. Gör det vågade genom att plocka bort min etta Nasazzi, det vill säga Uruguays försvarsgeneral där från VM 1930. Om man nu tittar på Uruguay-kontot, om det nu finns ett sånt, och det går väl att argumentera för att det gör det, så plockar han in en uruguayan från 1950 istället. Obdulio Varela heter ju lagkaptenen då. Så att bra jobbat, Emil Janå. Dellistesegrar gör du. Sista handlar om de svenska VM-insatserna. Kallat Svenska Tigrar. Och här är det Johan Stistrup då, som backar bandet ända bak till Carl Linde och svensk VM-ansökning. Bra jobbat där, Johan. Och dags att ta fram en vinnare av de här sex. Och vinnaren då är ingen annan än Emil Laxén då, med sin vågade lista. Två stycken tyska upplagor, men det är väl motiverat. Vi pratar om insatsen 54 där, Västtyskland. Andra tyska upplagan som ni ser han har med är ju Tyskland 2014 då. Visar att europeer kan vinna i Sydamerika och inte gå under som Fitzcarraldo. Om ni känner till den filmen. För det är så det brukar sluta i mångt och mycket för europeer när de tar sig till Sydamerika. Man går under som Fitzcarraldo. Det gjorde man inte 2014. Mycket bra gjort, Emil Laxén. Och du kontaktar FanTV på adressen här och så kommer en styck superprojektor hem till dig. Tack till alla er då. Ni har varit väldigt många som har skrivit många inspirerande listor. Vad kul att ta del av. Hoppas ni får ett alldeles underbart VM. Och hoppas att Emil Laxén får ett lite alldeles extra underbart VM. Det kommer han ju få såklart.
Det är sommar, det är VM, det är fotboll och det är Borrells VM-mister.